Kjell upp den här gången vann han på Easy Hidden, hade 30-42. Det är en vallack heter Quite Easy, Steamy Windows heter mamman, för 2001, uppför av Inga Lagergren. Och det är Linda Nevren ifrån Magnet Health som skänker hederspriser till de placerade här sex främsta. På andra platsen, Sara Lindeberg, också från Varberg på Dexter, hade tiden 30-81. En vallack för 1997 efter Pomroyal, Irkomena, uppför av Marita Nordgren.